Välkommen till det tredje programmet i Coronapanelen. Jag heter Patrik Engelau och jag är ordförande i stiftelsen Det goda samhället. Coronapanelen idag består av fyra stycken mycket kvalificerade personer. Vi har Thomas Hedner som är professor i klinisk farmakologi, alltså läkemedel vid Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg och tillika har en doktorsexamen i ekonomi. Vi har Olle Isaksson, professor i internmedicin, särskilt endokrinologi vid Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Och sen Mats Eriksson, docent i anestesi och intensivvård och har publicerat en hel del forskning om infektioner och intensivvård. Sen Mikael Fjällid, överläkare i anestesi och intensivvård, senior medicinsk konsult, tidigare IVA-chef och verksamhetschef. Välkomna! Jag tänkte, Olle, om du skulle vara vänlig och liksom sätta oss in i ämnet genom att beskriva vad som har hänt under de senaste 3 månaderna och hur stämningarna har förändrats. Ja, det ska jag försöka göra. Även om jag inte är epidemiolog så blev många av oss väldigt fascinerade när de första då rapporterna kom från Kina i början på januari att det var en epidemi på gång med ett helt nytt smittämne. Och vi som är läkare och håller på hela i vet ju att nya smittämnen är, då går alarmklockorna. Och vi läste då med stort intresse vad som hände i Kina, men det gjorde inga större egentligen avtryck i västvärlden, får man väl säga. Sen var det ju en märkeshändelse när Lancet sista januari gick ut med en larmrapport. Lancet är ju en av världens mest ansedda medicinska tidskrifter och sa att det här kan sprida sig över hela världen och bli en pandemi, som är en beteckning på en epidemi som sveper hela världen. Och det väckte väl då i vissa kretsar väldigt stort uppseende, men andra tog inte den på så stort allvar utan noterade vad som skrevs, men ingenting hände egentligen. Och sen man tog en väldigt bagatelliserande attityd till hela den här epidemin, som då många av oss tyckte att det här kommer nog drabba även västvärlden. Och sen hände inte så mycket egentligen förrän de första rapporterna kom från fall i Italien. Och då blev det genast lite mer uppmärksamhet. Och sen utvecklades allt slag i slag och sen höjdes ju alarmberedskapen. Men i Sverige, som vi känner till extra bra, så hände ju inte så mycket heller. Vi kommer väl ihåg vecka 9, skollovsveckan för Stockholm och Sörmland, Östergötland och Uppland. Då sa vår egen folkhälsomyndighet att dels svarade man inte för Italien alls, fast de hade fått rapporterade fall, och sen de som kom hem från Italien, och det var många, och även då Österrike och Schweiz, alltså Alperna egentligen. Och sen sa man då väldigt lugnande att man business as usual, man kunde återgå till sina verksamheter, och självkarantän behövde man inte, det var inte nödvändigt. Nu var ju som tur var många svenskar som kloka, så de satte sig i självkarantän många. Och det räddade säkert många då från smitta. Men lika fullt så, som ni kommer ihåg, så sa ju svenska myndigheterna att man hade kontroll på läget och man spårade då smittspridarna. Och sen hade man plötsligt inte kontroll på läget, det som var allmän smittspridning. Så det är ju det vi kan se nu, att Stockholm är extra hårt drabbat, kanske 3-4 gånger så mycket som övriga landet. Och det tror jag hänför till den här olyckliga skollovsveckan och den här snabba smittspridningen som ägde rum. Sverige har ju så här tyvärr utmärkt sig stämt i klassen av de nordiska länderna. Det är väldigt svårt att göra jämförelser med andra hela världen, men våra grannländer, Norge, Danmark, Finland och Island, de är väldigt likartad sjukhusstruktur och likande demografi och allt annat. Vi påminner väldigt mycket om varandra, så det är en rättvis jämförelse, tycker jag, att man jämför sig med grannländerna. Och där är Sverige tyvärr
inte fallit väl ut i den jämförelsen, utan vi är ju särklassiskt sämst än så länge vad gäller smittspridning och dödsfall. Och Finland är ljuset i klassen. Absolut bäst. Men om vi ser, om det ser ut på det där viset som du säger, Olle, hur uppfattar ni situationen idag inom sjukvården? Finns det utrustning? Finns det brister? Hur ser det ut om man är på golvet? Du ska inte jag uttala. Jag är inte aktiv längre, va? Men man kan ju då prata med kollegor och man kan läsa olika rapporter, och det är ju, sjukvården är ju väldigt pressad, speciellt då i Stockholm som har fått den här första stöten, så att det är ju då väldigt mycket så, va? Och sen som vi har pratat om, kanske inte nu men senare, på många äldreboenden och så där, så är det också väldigt pressat, men många där kommer ju inte in till sjukhusen utan blir kvar på sjukhemmen, och många av för dem går det ju väldigt dåligt för. Egentligen så skulle jag vilja gå tillbaka 30 år tillbaka i tiden, för det är någonting som skiljer ut Sverige från våra nordiska grannländer, och det är det som, där vi har varit etta i klassen, det handlade ju om civilförsvar och beredskapslager och hela den tanken. Alltså Finland kopierade Sverige på den tiden för att vi var snarast världsledande med just tankegångar kring civilförsvar och beredskapslager och försörjningsförmåga och alltihopa. Det här monterade vi ner dramatiskt under 90-talet och in i 2000-talet. Och senast hade vi väl Ygeman 2017 på Folk- och försvarskonferensen som just beskrev tankegången att det här är någonting gammelmodigt och det är inte så det funkar i en modern stat, utan vi ska jobba med, ja, det här som vi kallar just-in-time-princip. Vi ska inte ha några lager. Och det var ju en enorm förstörelse av medicintekniskt material, fältsjukhus, skyddsutrustning. Vi hade ju gasmasker till all befolkning, vi hade skyddsrum och så vidare och så vidare. Allt det här monterades ner, och sen har vi haft egentligen lagt ut all vår skyddsutrustning och medicinteknik och sånt. Man kan säga att vi har lagt ut det på långtradare runt om i Europa. Så vi hade inga lager i ingången till det här. Till skillnad, ni hörde Finland här nu som till slut bestämde sig att nu ska vi öppna upp våra beredskapslager. Det har aldrig varit ett tal om att nivågruppera skyddsutrustning beroende på aktiviteter och så vidare, utan de har kört fullt ut för att de har haft material till det här. Och varför jag vill säga det här innan, det är precis så som jag uppfattade när jag tog hand om min första svårt lungsjuka covid-patient, en frisk 60-åring. Den stora oron kring det där då, det var ju att hade vi tillräckligt med skyddsmaterial? Och framförallt, kommer det en eller två eller tre till? I det stadiet, då var det oro för om det skulle komma fler patienter. Inte med tanke på respiratorplatser eller något sådant, utan just räcker vår skyddsutrustning till? Kommer vi ha uthållighet med läkemedel? För att sjukhusen jobbar ju med egentligen veckobeställningar. Man har inga lager. Man har hela tiden så att säga just in time. Och så var det i hela Sverige. Och det här var ju en extrem oron i Stockholmsområdet också. Okej. Okay. Ja, Mats, vad säger du? Varsågod. Jag skulle vilja bara gå tillbaka 3 månader i tiden och säga att vi hade då ett pre-corona-samhälle, pre-corona-sjukvård. Nu har vi här. Vi kommer även att drabbas av ett post-corona-sjukvård. I den pre-corona-sjukvården
då var det inget märkligt att man tvärtom, det var fullkomligt naturligt att man tog hand om patienter i intensivvård 80-årsåldern och däröver om det fanns förutsättningar för att man skulle kunna vända ett förlopp och det ansågs etiskt. Idag är inte det aktuellt längre, därför att, dels därför att covid-19 är en väldigt svår sjukdom. Det går inte att förneka att prognosen är mycket sämre. Det är också en fråga om resurser, därför att en covid-19-patient stannar på intensivvårdsavdelningen ungefär 5 gånger så lång tid som vad en vanlig normal intensivvårdspatient gör. Och det innebär att en covid-19 är alltså vårdtidsmässigt värd 5 citat vanliga slutcitat IVA-patienter. Sen måste man komma ihåg några andra saker. Att man ska visserligen ge en eloge till svenska samhället som har växlat upp högst avsevärt inom intensivvård. Man har fördubblat kapaciteten på intensivvårdsplatser i Sverige och det är imponerande. Men det finns 2 stora men. Det ena är att Sverige började i princip i en bottenposition. Där man då hade 5 intensivvårdsplatser per 100 000 invånare. Och genomsnittet i EU var 11 platser per 100 000 invånare. Så om Sverige nu har fördubblat så har vi kommit upp till genomsnittlig EU-standard. Detta då under förutsättning att inte övriga länder har växlat upp sin kapacitet. Det andra männet som jag har här, det är att man sliter just nu väldigt hårt på personal. Där kommer direktiv om att intensivvårdssköterskor kan få ta betydligt fler patienter än vad man gör normalt. Läkare har fått sina kompensationsledigheter indragna. Man har långa pass. Man har besvär med den psykiska miljön. Mortaliteten ökar. Det är jobbigt för folk som arbetar i 40-50-årsåldern att se yngre dö i någonting som man egentligen inte borde dö i. Och samtidigt så måste vi då komma ihåg att man nu har bromsat övrig elektiv verksamhet, alltså planerad kirurgi, stor cancerkirurgi, är on hold. 75% av planerade operationer på stora sjukhus är stoppade därför att man ska kunna vårda covid-patienter med hjälp av narkossköterskor som får hoppa in som intensivvårdssköterskor. Den här operationsmängden, den bulken som man nu har stoppat, den skjuter man framför sig. Det kommer att i ett post-coronasamhälle bli ett jättejobb att komma i kapp med det här. Så att om man säger att det är utmaningar, då uttalar man sig väldigt snällt och vänligt och försiktigt. Jag tänkte bara lägga till det Mats beskrev. Och framförallt den fullständigt remarkabla och heroiska insats som faktiskt lokala sjukvårdsenheter, alltså intensivvårdsavdelningar, har lyckats göra. Det här är inte beroende på Socialstyrelsen eller Folkhälsomyndighet eller MSD eller något sådant, utan de har med de här knappa resurserna lyckats göra något fullständigt remarkabelt. För att dubblera sin intensivvårdskapacitet som har gjorts, det snyter man inte ur näsan hur som helst. Det är en fantastisk logistikrevolution. Jag pratade med en kollega nu som vi skulle gå på jour på ett av Stockholms stora sjukhus. De har organiserat det nästan militäriskt. De har en covid-general som just för att avlasta de som är och jobbar nu nära patienterna och tar det tunga vårdjobbet. Så att de slipper alla knepiga beslut runt omkring. Och sen är det en militärisk ordning. Och sen har IVA-sköterskorna som har varit en brist, det har varit en känd brist sedan länge här. I Stockholm pratar vi om att nästan 25% av intensivvårdsplatserna var inte gripbara på grund av att det saknas IVA-sköterskor. De har inte blivit fler. Men nu har de lyckats organisera, precis som Mats var inne på, att
IVA-sköterskan blir någon form av gruppchef. Då tar man in från personal från operationsavdelningar, anestesisyrror, opsyrror, och så snabbsulas de in i det här tillsammans med den här IVA-sköterskan som då är så att säga gruppchef för organisationen. Det är det som har möjliggjort att från att våran IVA-standard är en IVA-sköterska på en till två patienter, så har en IVA-sköterska nu 6 till 8 patienter. Och fortfarande är det så att man kan, vilket heter remarkabelt, faktiskt hålla en normal standard på övervakning och intensivvårdsinsatser och monitorering och så vidare. Och det är tack vare det här grupptänket då, där man plockar in extern, relativt oerfaren personal. Och jag ställde frågan då, hur ser det ut nu? Liksom, vad är ni någonstans på den här eskaleringen av intensivvårdsplatser? Och då sa han att egentligen har det lugnat ner sig. Det är stabilt maxat. Det är stabilt maxat utifrån personalresurs och i den här schemaläggningen som vi har gjort. Där de rullar på 13 timmars scheman och ser till att någonstans få sin minimala veckovila. Han själv sov i en övernattningslägenhet och tog in på hotell ibland bara för att få sova och lät sin familj så att säga vara ute på landstället eller var det var någonstans. Men alltså, det är enorma sociala uppoffringar, och det här sker för all personal också. Mikael, vi kommer tillbaks till det. Mats, ville du säga någonting? Annars så tänkte jag att vi skulle byta spår lite. Jag tänkte bara säga väldigt snabbt med det här, och som haka på lite av vad Mikael säger om de uppoffringar och det arbete som personal lägger ner på det här. Jag tror inte att vi kommer att kunna fortsätta på det här viset under så där värst lång tid till. Jag tror inte vi kommer att kunna öka. Vi får nog vara glada om vi kan fortsätta på den här nivån eller en eller två månader till. Den kommer människor att börja krokna. Och det var det jag tänkte bara. Får jag bara lägga till det sista. Det gällde just var ligger vi någonstans. Den kollegan var övertygad om att nu är vi uppe på ett tak, för att de planerar fortsatt om det är 20 platser till. Men det måste göras på exakt samma personalresurs som de nu har lyckats så att säga maximera. Och det menar han att då brakar alltihopa. Nu tycker jag, Mikael, vi byter spår där ett litet tag. Och Thomas, du brukar tala om hur det kommer fram eventuellt nya typer av mediciner. Kanske inte vaccin som kanske tar 1,5 år eller någonting sånt där. Men du menar att man håller på att prova en massa andra mediciner som eventuellt kan fungera. Har du lust att tala lite om det där? Ja, det kan jag göra. Vad vi har är ju, alltså för att angripa den här situationen, det är ju social distancing, och den ligger här. Och sen så hoppas vi om några år att vi ska kunna få ett vaccin. Men den vaccinutvecklingen är sannolikt mer komplicerad i kliniken än vad den är i på det experimentella skedet. Det är ett antal olika saker som pågår där, vilket ju är faktiskt intressant. Och på något sätt så måste vi däremellan kunna skjuta den här epidemin framför oss, pandemin framför oss, så att vi köper tid. Och då är det intressant att se hur mycket kreativa förslag som kommer upp. Och jag tror att många har liksom inte riktigt satt sig in i den enorma aktivitet som pågår där ute. Och det börjar ju med en del kända läkemedel som man ville återanvända så att säga på en ny indikation. Och det är framförallt den diskussion vi har haft om klorokin fram och tillbaka. Och Donald Trump har varit ute och pratat om det och så vidare. Och det pågår väldigt stora studier där. Det finns också en del andra kända antibiotika som azitromycin och några till. Och sen har vi alla antivirala läkemedel som är kända. Vi har det här Ebola-läkemedlet som är Remdesivir som är på gång att studera. Och där ser vi idag att det pågår ungefär 180 studier i världen. Och 150
till 300 studier är under planering. Så det är en enorm aktivitet. Och vad som kommer ut ur det här i slutändan är svårt att säga, men sannolikt kommer vi att kunna på något sätt kunna dra ner smittsamheten så att vi får inte bara en social distansering utan det som vi kallar för en farmakologisk distansering. Och då kommer vi kunna skjuta epidemin framför oss under en tid. Vad jag tycker är intressant som kommer fram nu, jag gick igenom litteraturen och vad som fanns där under de närmaste dagarna, eller senaste dagarna, och det är det att man ser att vår gamla BCG-vaccinering, alltså kalmettvaccineringen, den, det är tuberkulos, när man tittar på, va? Det är tuberkulos, ja. När man tittar på hur den har hanterats i Europa, så ser man att det verkar finnas en relation mellan de länder som har fortfarande en aktiv tuberkulosvaccinering med BCG, och det är den gamla östeuropeiska länderna i stort sett, och där man har väldigt låga tal utav komplikationer och insjuknande. Och medan i de länder som inte har haft en BCG-vaccinering standardiserad, där finns det ett land framförallt, och det är Italien. De har aldrig haft en samlad vaccinering av sin befolkning. Samma sak är det då för Spanien och även Beneluxländerna. Och de tre länderna, regionerna, ligger allra högst. De ligger långt över övriga europeiska länder i morbiditet och mortalitet. Det finns en klar relation mellan BCG-vaccinering och dem och mortalitet. Då frågar man sig, vad är det som gör... Thomas, kan man använda den där kunskapen? Ja, det pågår flera prospektiva, framåtblickande studier, därför att de här tidiga studierna, de har ju varit på aggregerad nivå, nationsnivå, som man sett att nationer och mortalitet. Men man måste testa det på nytt igen och med förbättrade vacciner. Är det upp det här i och skala upp det i produktionen. Och det pågår studier i... Thomas, skulle det löna sig att sätta igång och vaccinera folk mot tuberkulos? För att komma... Ja, det är ju själva hypotesen, idén bakom det. Och när jag tittar på förutsättningarna och den dokumentation som man har, då är det en väldigt intressant möjlighet. Och jag tror att vi kommer se mycket mera diskussion om det framöver. Och just nu så pågår det studier i Spanien, Italien, Nederländerna bland annat också, där man vaccinerar nu folk framåt för att se om man kan få en effekt så att de har en mindre risk och mindre komplikationsrisk om vi får en aktiv smitta. Det andra spåret som har kommit upp också, det var Robert Gallo, den här HIV-forskaren, som han sa att vi har ett annat inaktiverat vaccin, och det är det orala poliovaccinet. Och det plockade precis WHO upp och sa att vi har inga data när det gäller poliovaccin och mortalitet, men däremot så är det ett vaccin som också är ett inaktiverat levande vaccin. Och det kommer också göras en studie runt omkring det. Och det här är ju ett sätt att kunna, om det nu funkar, att kunna dra ner morbiditet, mortalitet och sen så fördröja det fram tills vi får ett riktigt vaccin förhoppningsvis framöver. För vi kommer behöva det under sannolikt flera år, de år som det tar att utveckla ett riktigt vaccin. Jag har funderat över varför Portugal har en femtedel av dödligheten jämfört med Spanien. Det är ju grannländer. Och Portugal, vad jag vet, de har ett allmänt BCG-vaccinationsprogram, men inte Spanien. Mats har jag fram pratat om på den här punkten, för han bor i Portugal. Ja, jag kan svara på det. Portugal hade allmän vaccination mot tuberkulos fram till 2016. Mm. Ja, det stämmer med Thomas teori. Ja, det gör det. Och även om man går på andra håll, lite från Italien till exempel, Kroatien, så har de fortfarande haft en vaccinering. Och där har man på BCG-vaccinering. Och där har man en väldigt låg mortalitet och insjuknande också jämfört med Lombardiet som har haft en väldigt, väldigt omfattande spridning. Så det finns väldigt mycket att tala för att det här är en intressant faktor. Vad man gör är att man får en generell aktivering av immunsystemet. Och vi har tidigare känt till att patienter som har BCG-vaccinerat
har en lägre chans eller risk att insjukna i till exempel bakteriella lunginflammationer. Det finns en hel del erfarenhet de sista 20 åren, men vi har liksom inte riktigt kopplat ihop det med covid förrän nu då förstås av naturliga skäl. Nu tänkte jag att vi ska titta på en intervju som jag gjorde med en distriktsläkare i Tranås som heter Jon Tallinger. Titta nu på den här intervjun och så kan vi prata efter. Hej Jon! Gästen nu är Jon Tallinger som är distriktsläkare i Tranås, vilket tillhör Jönköpings läns landsting. Du skrev alldeles nyligen ett antal inlägg på, eller du kanske fortfarande håller på och skriver inlägg på Facebook som har väckt en hel del uppståndelse. Vad var det du skrev? Ja, det är när jag öppnade upp, för mitt Facebook har jag varit privat med 40 användare, och när jag öppnade upp så var det ju det jag ville peka på, att vi har fått en video där man specifikt ska hjälpa oss distriktsläkare att palliativvårdsbehandla. Vem skickade videon? Vem skickade videon? Den kom ju från Jönköpings läns landsting, men den var ju skickad till Jönköpings läns landsting då från Stockholms sjukhem som har producerat videon. Okej. Och i den videon så beskrev man ju då hur specifikt covid-19-patienter skulle palliativvårdsbehandlas i primärvården. Och jag reagerade. Svårt ord där. Palliativvård, vad är det? Ja, det är ju hur man behandlar människor som man inte, alltså som det som man inte är botbara, som inte är botbara, som aldrig kan bli friska igen. Det kan ju vara prostatacancer eller vad som helst. Man kan ju leva länge, men man är att det är icke botbar längre. Och då påpekar man hur viktigt det var att vårdplanera, det vill säga att lägga planen på vilken vård de skulle få specifikt om de fick coronavirus. Vilket då är någonting annat än om man vårdplanerar på normalt sätt, som jag ju gör i mitt jobb som en rutinuppgift. Och i den här videon då beskrev man hur specifikt coronapatienter skulle behandlas under palliativ behandling. Och när jag tittar på videon så såg jag ju att första behandlingen, absoluta första behandlingen, var morfin injektion. Och om inte det funkar, mer morfin, och sen kommer man använda lugnande medel och så vidare. Och jag tittar mot till slutet av videon och konstaterade till min förskräckelse att ingenstans nämns det att man även skulle kunna prova syrgasbehandling eller för den delen antibiotikabehandling, intravenös antibiotikabehandling. Men du, det här måste du förklara, därför att om jag har förstått rätt så är det så att covid-patienter som har sjukdomen riktigt allvarligt, de får svårt att andas. Mm. Och det är därför som man ger syrgas, eller det är nödvändigt att ge dem syrgas. Är det rätt uppfattat? Jag uppfattar det så, ja. Ja, det är ju liksom den kunskapen som egentligen för mig är ganska självklar, att om man har en okänd, nu helt okänd virussjukdom som drabbar lungorna, som gör att man kvävs till döds, borde ju syrgas vara den absolut nummer 1, 2 och 3, skulle jag vilja säga. Och då kommer det här från den här videon från landstinget som säger, som inte nämner syrgasbehandling, utan de tycker att om du har en patient som ligger på ett äldreboende eller någonting och får svårt att andas på grund av coronasmittan, då ska du ge vederbörande morfin. Är det så det är tänkt? Ja, det är så det är tänkt. Men vad får det för... Jag vet inte så mycket om morfin, men det är ju ingenting som hjälper till att man andas bättre, om jag förstår rätt. Nej, det sänker ju så att säga centralt i hjärnan, så minskar det så att säga det som driver andningen, så att man andas ju mindre och får mer syrebrist, men man är förvisso lugn och ja, man är ju, det är ju behagligt, så man lider ju inte. Nej, men det är mer sannolikt att man dör, väl? Det ökar ju på, det skyndar ju på döden, ja.
Men alltså, hur kan du förklara varför de skickar ut en sån där video i så fall som går emot läkarvetenskapens självklara lösningar? Eller kanske inte går emot, men nämner inte. Nej, det är ju det som, det är ju det som är att, att jag kan ju inte hitta en förklaring till det som är rimlig i mitt huvud. Utan jag ser ju bara att om tusentals, det finns ju många outbildade läkare som inte är specialister i allmänmedicin som jag är. Och det finns människor som inte förstår kulturen och språket så bra och så vidare. Och jag ser ju framför mig att det finns tusentals läkare som bara gör vad videon visar och följer instruktionerna. Det är en grej här som man måste få klart för, som jag inte riktigt förstår. Har de syrgas på äldreboenden som de kan ge? Finns ingen möjlighet att administrera syrgas på ett äldreboende. Aldrig något jag har varit på i alla fall. Men, men i och för sig skulle de här sjuka äldre kunna skickas till en intensivvårdsavdelning och få syrgas. Nej. Och säkert att jag avbryter, men de hade kunnat skickas bara till akuten och ligga på vilken avdelning som helst som inte var specialiserad. De hade kunnat ligga på en ortopedavdelning eller vilken avdelning som helst, för att alla sjukhusrum har syrgas. Så bara de kom till sjukhuset så hade de kunnat få syrgas. Alltså en liten slang in i näsan som gav dem syrgas. Inget avancerat alls, utan det är ju någonting man kan ge ute i buschen i Afrika egentligen. Men det här låter på mig som om de landstinget då inte tycker att ni ska skicka folk från äldreboenden till sjukhus. Nej, alltså det är ju den associationen jag får, därför att om de inte hade skickat en video alls, då hade jag ju gjort precis som vanligt, att jag hade ju skickat in alla som fick andnöd, precis som jag gjorde innan, till sjukhuset så de fick andas syrgas. Just eftersom de skickar en specifik instruktion hur man tar hand om just corona, då får jag ju känslan av att, och man hör inte att de säger heller, kolla först om patienten har andnöd på grund av syrebrist, för i så fall börjar du med att skicka till sjukhus. Då ska du ju inte använda morfin. Man måste ju vara tydlig när man gör ett budskap som handlar om liv och död och som ska skickas till tusentals läkare i olika funktioner, så måste man ju vara otroligt tydlig med nummer 1, 2 och 3. Va? Men du, alltså jag vet inte ens om jag vill uttrycka sina svarta tankar, men det låter ju som om de är rädda för att det skickas för många människor till sjukhusen. Att de inte har tillräckligt med kapacitet på sjukhusen. Och därför får folk annan typ av behandling när de befinner sig på äldreboenden än någon annanstans. Det är ju den tanken som slår en. Kan det vara så? Och om det är så, varför säger man inte då, vi har ett stort problem, vi behöver få fram syrgas till våra äldreboenden, och kanske vänder sig till industrin eller importörer och säger, hjälp oss leverera. Så för att syrgas finns i oändliga mängder. Det är bara en fråga om att det är bara logistikfråga. Om man ska transportera den till äldreboendet med tankar, eller om man ska, så att säga, tillverka syrgas på plats. Faktum är att jag köpte en syrgasgenerator igår bara för att vara kul. Jag klickade in på syrgaskoncentrator, och sen så såg jag en kinesisk apparat som kostar 2 400 kronor som jag la en beställning på. Det kommer ju ta 30 dagar innan jag får den, men jag kommer i alla fall kunna ge syrgas till minst en person. Det kan vara min mamma till exempel. Hörru du, det här var skrämmande och intressant. Och jag tror den tittare som eventuellt vill se på den här videon, den kan gå till YouTube och söka på Stockholms sjukhem. Därför att då hittar man på YouTube den här videon. Stockholms sjukhem att söka på. Men tack så mycket Jon för att du ville ställa upp. Det var väldigt intressant att lyssna på det här. Tack. Tack. Hej. Är det någon som vill kommentera Jon Tallingers inlägg? Jag kan bara säga en kort sak, och det är att
Jag har inte sett den här videon, men jag har tittat på en del instruktioner från Stockholms sjukhem. Där finns syrgas med i de instruktionerna, men jag har inte sett själva den här videon. Och jag tycker ju att syrgas i det här konceptet, det är, borde vara en självklarhet. Bakgrundsdokumenten till den där videon som jag också läste, och där står det rätt långt ner i flödet att man kan tänka sig också använda syrgas när man har mätt saturation och så vidare, om det fanns tillgängligt. Så det nämns ändå, men det är det här bakgrundsmaterialet till videon. Alltså inte den som Jönköpings landsting skickade ut till sina distriktsläkare. Mm. Men du säger, om det finns syrgas tillgängligt, men det finns ju inte syrgas tillgängligt på äldreboenden om jag förstår det. Ja, det är väl därför de skriver så, för de vet om att det inte är säkert att man kan administrera det om det skulle behövas. Ja. Men det låter rimligt. Någon annan som har någon kommentar? Annars är det väl dags att det börjar... Jag menar att jag inte hörde honom nämna. Jag pratade med honom i telefon. Det är väl just hur det uppfattas hos en del kollegor, distriktsläkarkollegor som har läst Socialstyrelsens, ja, den här förstärkta triageringsrekommendationen och där det pratas om biologisk ålder kontra kronologisk ålder och sådär. Och då har man satt någonstans där vid 80 år, och det där är en del som har tagit ad notam och ringt upp sina 80-åriga patienter i joggingspåret och börjat prata om att det kanske inte är så att man, att vederbörna kan få komma in till sjukhus om man skulle bli svårt covid-sjuk, utan börja diskutera palliativ behandling. Det är en lite till. Palliativ behandling i det här fallet, det är alltså det är morfin istället för... Ja, den distriktsläkaren har ju också fått den där filmen med en anmodan från landstinget. Så beskrev jag om det, att han fick den här filmen med en anmodan att börja titta på sina, i hans fall 2000 patienter som han skulle försöka välja ut och börja vårdplanera utifrån den här kontexten. Ja. Okej, nu har vi hållit på ganska länge och jag tror att det är ungefär så här mycket vi har tid att säga i det här programmet. Det kanske kommer andra program. Tack så mycket för att ni ville vara med. Hej!